Evert Taube. Evert Taube var en av de mest kända svenskarna under 1900-talet. Han gjorde sånger som många älskar. Det är han som finns på sedeln som är värd 50 kronor. Evert Taube föddes år 1890. Han växte upp på ön Vinga som ligger i havet utanför Göteborg. Han hade 12 syskon. Det märks att Evert Taube växte upp vid havet. Många av hans sånger handlar om havet. I början av 1920-talet spelade han in sina första sånger. Han gjorde över 200 sånger. Evert Taube har inte bara gjort sånger. Han har också målat tavlor och skrivit böcker. Några av Evert Taubes mest kända sånger är Kalle Schewens vals, Sjösala vals, Änglamark och Så länge skutan kan gå. Det finns några figurer som ofta är med i Evert Taubes sånger. Två av dem är Fritiof Andersson och Rönnerdal. Evert Taube levde med en kvinna. Hon hette Astrid Taube och var en känd konstnär. Deras son Sven-Bertil Taube är en känd sångare och skådespelare. Evert Taube dog år 1976. Då bodde han i Stockholm. Han blev 85 år. Sedan år 2015 finns Evert Taubes bild på Sveriges sedel för 50 kronor.